Hello and welcome to the Chris channel, where you'll see me, just me in a camera all the time. There won't be anyone else ever. Certainly not Emmy. I've taken the channel. Just don't tell her that I've stolen it, because she might be mad. I'm not quite sure. So yeah, I thought I'd do a Q&A just for me, so you can ask me anything at all. What are you doing? Huh? What are you doing? What? Nothing. Nothing. Nothing at all. No. I wasn't recording. That's just standby. That's just on standby. You think I don't know my own camera? Yeah. It's just on standby. That's not standby. Yeah. Look, that circle, the red circle, means it's stopped. No. You sure? Yeah. Hej och välkomna tillbaka. Ni får ursäkta. Hi. I'm just being pointed at. Idag så har jag sagt att vi ska göra en Q&A. Fun. Men anledning till det är ju för att det är så många som ställer samma frågor hela tiden. Så jag tänkte det kan vara bra att vi kanske svarar på de här. Och som många vet så kommer det här bli på svengelska. Swinglish time! Swinglish time! Vi kommer väl prata lite om vad vi har gjort. Chris åker hem imorgon. Sad face. You just have to deal with it. I will be back though, which is good. I hope so. Definitely will be. Otherwise it would be rather sad. No, I will be back in August. Huge. Så, nu ska vi se, jag ska bara fixa mitt te här. Vi ska prata om lite vad vi har gjort. Chris har nu firat sin första midsommarafton. First midsummer ever? Yeah. Yes, it was, that was an experience. It was a good experience. It was, we don't celebrate anything in England at midsummer at all. You don't even know what it is, I suppose. Well, we know there's a summer solstice. Yes. But yeah, we don't do anything, and then there's a raising of, what was it called? Midsommarstång. That. Or you call it maypole, I think. Maypole. Yeah, I suppose. It's similar to a maypole. It's the only thing you can pretty much say in English. Yeah. It's a maypole. Yeah. It's not a maypole, but I think people are describing it as that. Pretty much. I had it, a bit of a moment where I thought it was going to fall on my head. That was fun. Yeah, and then we sort of, songs were sung, and then we... Små grodorna är lustiga I att remember se. that one. Små grodorna är lustiga att se. Don't know what's going on there. Oh, waka. How about the rocket? That was like, yeah. Goes a bit mental. I don't know. Hi, gris. Goes a bit crazy there. Grisen. Ah, gris. Anything else we've done? What else have we done? Plenty of fika, which is good. Bra. Yeah. Mycket bra. I can't remember. We've mostly just sort of relaxed. Ice cream. Smultronstället i Söderköping. Cycled a little bit. Cycled a bit. Took a bath. Yeah, I actually swam in a lake. I've never done that. Well, I have done that, but I was like teeny tiny. It was all sorts of different things this year. That's good. Something new. Yes. Let me see what the questions are. Okay. Var det planerat att ni skulle få barn? I can say no. No. Nej, det var det faktiskt inte. It's a surprise, but it was a pleasant surprise. Grejen var ju det att jag har ju velat ha barn länge. Väldigt länge. Chris också. Sen var det bara... Jag trodde inte jag skulle bli gravid så fort som jag blev. Men jag gick ju liksom inte på några preventivmedel heller. Men det slog mig liksom inte för att det känns som att man har försökt så pass länge. Now this Christmas, suddenly it seemed to happen. Good Christmas present. En bra julklapp. Ja, lite oplanerat, men jag frågade honom om han ville behålla barnet eller inte. Yeah, well,
and I said yes very quickly. You said yes very quickly. You said it was up to me though. Well, you know, it's your body at the end of the day. Yeah. But yes, I wanted to keep. So, and I still do, obviously. Obviously, it's too late to say no now. Well, yeah. Not that I would. No, I know you wouldn't, but still. Okay. Next one? Yeah, let's go. Let's do this. Okay. Yeah. Hur ser framtidsplanerna ut innan de närmsta 3 till 5 åren? Well, with a little one running around, that's. We do have a child. That's going at to be that a point. thing. Hopefully, my education's going further. Hopefully, I've gotten further as well. Yeah, I mean, Hot. there's things I want to do personally. I mean, I want to learn more with ears and audiology, which might need a translation. I don't know. Audiologi har med öron att göra. Yeah. So yeah, that's for me. And obviously, we have a home and a place to live and happy together. Det hoppas jag också på, So faktiskt. it's not like grand designs. I don't have a big kind of plan. No, It's just- but you don't need a big plan, do you? No, I don't think it needs to be like that in life. People have these big plans and they think they forget what they've got. You've got to Oh, be thankful for damn, what how you've much got. sugar did I put in that? Ooh. Apparently, Emmy has a lot of sugar, Yeah! Mycket socker. which you haven't forgotten you got. Nah. Mycket socker. Socker ska det vara. Mycket socker ska det vara. Nästa fråga. Var ska ni bo sen? Vad jobbar han med? Har han haft ett tidigare förhållande? Största ytliga skillnaden mellan svensk och engelsk kultur? Whoa, right. This question is for you. There's lots of questions there, but I think the first one's for both of us, really, isn't The it? first one is for both of us. Yeah. Och vi planerar att förmodligen blir det att jag flyttar till England. Förmodligen. Det är inte 100, men... But it might be a kind of. Jag tror det for är now. bäst just nu. Sen blir det kanske att vi flyttar tillbaka till Sverige. Men han är under utbildning och jag jobbar i en vanlig butik. Så jag har ingenting egentligen som sätter mina gränser till att jag ska stanna just här. Jag ska föda i Sverige först och främst. Yeah. Sen får vi se hur det är. Men det är tänkt att vi ska bo ihop. Yeah. So the second of those questions was what do I work as, I guess, which is Ears. with ears. Öron. I work with ears and hearing aids and hearing loss, and all those sorts of things is all stuff I have to know about, which is kind of in depth actually. There's a lot to know, but it's fun and I enjoy it. I do enjoy it. Ni får ursäkta, jag ser tavlan i bakgrunden här nu. Det är så att min kamera är lite sned. Jag tror att jag har ställt den lite snett. Men ni får tro att vi är lite snedvridna. If I sit like this, does it make it better? You look very short. Look very strange. That too. Så, med lite förkortning. Han arbetar med öron. Han arbetar alltså med hörselskadade människor och hörselapparater, så han håller på att fixa med hörselapparater och hörselskadade helt enkelt. Och i England så har de ett privat ställe där de gör det. I Sverige tror jag det är lite mer sjukhusrelaterat. Private and with our health service as well. Yeah. Så han är under utbildning, så just nu är han en audiologassistent. Men han vill bli audiologen om man säger så, han måste gå lite vidare. Yeah, I do, but it's should be fun. Should be fun. And can earn some money. You can earn some good money. So, earlier relationships. Oh God, where do we go from that? Well, I think let's deal with the big one. I was married previously, han var gift. which didn't turn out well. Yeah, and I had a few girlfriends before there. How long did your marriage last? And I was married for 5 years, and I was together with her for 5 years before that. So 10 years. So about 10 years. When did you break up? Officially, Yeah. on the day after Christmas Day. Did you say it's like 3 or 2? years, nearly Something 3 like years ago. So yeah, that was fun. But luckily I found someone, Emmy that is, who's much kinder, caring and loving. And yeah. Does it try to beat up your ass? Yeah, well, you can be. Gives you coffee. Give me coffee. That is still hot as fuck. Yeah, that's all.
Was that hot or just bad? No, it's hot. Jag kanske gör dåligt kaffe. No, it tastes good. Okay. Biggest difference between Swedish and English culture? You dress better. Okay. That's really it. Vi klär oss bättre. Like way better. Like English people, they'll go out. Some people will look okay, not many. I get it, like when I go out in England, everyone is going out with their soft pants. They're having like stains on their clothes. Yeah. The mothers looks like they have been dragging on the floor the last few decades, all sloppy and. It's I don't know why. It's a strange thing. You have the odd person that looks pretty good, and then there's most people just sloppy, loose, bad-fitting clothes. They just, you know, and in Sweden, you come to Sweden and everyone looks like they've stepped off the catwalk. Like, you're all models. Han tycker att vi alla ser ut som modeller. Which I kind of like. It's something Emmy's taught me is how to dress better. När jag först träffade Chris så klädde han sig alltid i bara svarta kläder och han såg lite så här gloomy. Gloomy and black. Ja, väldigt sådär. Och då sa jag till honom så här: har du provat att ha en färg på din tröja? But not now, although I am wearing grey, but it's... And a bit geeky. A bit geeky, but I'm okay with that. It's okay. You're a bit geeky, so this is fine. Yeah, but now I like accessories and all sorts. It's great. True. Which I have a bit geeky accessories as well. Yeah, I mean, it's older. Look at that. Om ni fick plocka Emmys respektive Chris egenskaper, intresse, vilka egenskaper önskar ni att er dotter fick ärva? Oh, well, if things to do and personality-wise, it'd have to be your creativity, like, in there. Min kreativitet. Yeah. How you can make things and things like that. I hope she's more like, when it comes to activities, I hope she's more into sports. More like doing karate as you do. Which I hate sports, I hate exercise, jag hatar att jag klarar inte av det. Jag tycker det är så tråkigt att träna. So boring. So boring. Ridiculously boring. I don't think so, but there you go. Så jag hoppas på att hon blir lite mer atletisk och han hoppas på att hon blir väldigt kreativ. Yeah, I think that'd be a good combination. I suppose. It's a good combination. Har ni pratat något om skolor? Jag tänkte i Storbritannien har man ett annat skolsystem än i Sverige. Privatskola versus kommunalt typ. Yeah, I think it will still be with non-private. But... För att vara ärlig, privatskola är jävligt dyrt. And to be honest, I don't get the feeling you learn more just because you're in a private school. No, and I don't think it's any better or worse. Choosing the right school it's something. Jag tycker huvudsaken är att de sköter sin skolgång. Us taking an involvement in that. So making sure that she is doing her homework and she understands that, you know, she has to put in something to get something out of it, which is hard to teach a child, I know, but I don't think any parents really try to do that, or lots of parents don't do that anymore. I kind of feel like parenting today is very this. Yeah. While the child is doing something else. Mom, look, mom. Det är där jag får uppfattningen av nu för tiden. Det är ungefär så jag ser föräldrar går omkring med sina barn. Ingen uppfostran eller någonting. Jag och Chris är ganska, vi har väl inte vi vill inte ha någon så hög standard på att det ska vara så, men vi är ganska eniga om hur vi vill uppfostra våran dotter. Yeah, exactly. Yeah, we do. And education. Well, I mean, the differences with schools was really... What have you done? I don't know, it just broke my bracelet. Oh. Huh, that was fun. My bracelet. What she's doing with things, just destructive. Unbelievable. But it's still everything is on. So there we go. It's fine. What was I saying? Oh yeah, differences between England and Sweden. I think the how it's structured is different, but the quality of education is still pretty much the same. De har ju också andra tider då de har sommarlov och sina lov och allt sånt, och sen har de ju även skoluniform. Yeah. You have uniforms. We don't have uniforms at all. Yeah, but I kind of like the uniform because it stops. Jag tycker faktiskt att uniformer är som du tror. Alltså det är, i många fall, om det är så att föräldrar inte har råd med kläder och sånt, så ser man ju det ganska tydligt på kläderna. Och då blir det
kan det bli en faktor då man faktiskt väljer att mobba varandra. Yeah. You can bully each other for the clothes. You can, and it just removes one thing. Doesn't matter if you're rich or poor. You can see that on the clothes, but if you're having uniforms, you can't really see it. No, because everyone's dressed the same way. Everyone is dressed the same way. Yeah, so I think it has an advantage in just eliminating one way. Så jag har ju faktiskt tyckt en längre tid att vi i svenska systemet borde ha haft skoluniformer. Next question. Yeah. Hur är det att ha en pojkvän ifrån England? Är det jobbigt eller lugnt med distans? Fungerar det bra för er? Och hur ofta pratar ni? Jag menar, den frågan är ju invecklad till mig. Det är ganska jobbigt emellanåt. Men jag känner att jag har behövt också den här lilla egna tiden. Då jag har velat liksom bara vara mig själv en stund. Så på det sättet har det funkat ganska okej. Vi har aldrig haft några problem överhuvudtaget, och det har aldrig varit så här: jag orkar inte mer, jag tänker göra slut. Det har aldrig varit något sånt, utan vi har stått starka hela tiden att vi ska träffas igen och att vi kommer bo ihop en dag. Vi pratar varje dag 2-3 gånger typ. The modern world allows us that we can talk face to face, and I said we talk pretty much 2 or 3 times a day. Yeah. Depends. I mean, like we're talking during your lunch if I'm not working, yeah, or if I'm having lunch at the same time on the weekends, or on the weekdays, I mean. Geez. Yeah. And then we talk when you get home, but then we talk for the rest of the evening to go to bed pretty much. Så vi pratar ju flera timmar varje dag, det är inga problem. Vi spelar spel ihop. We're talking Discord, playing games together, having fun, screaming at one another, being annoyed. Mostly that's me being annoyed. And Chris just, take it easy. Just go silent and let go with it. Next question. Vilket datum är våran bebis beräknad? Kommer vi att få se dottern på YouTube? Vad ska hon heta? Och vilken vecka är jag i nu? Well, it's the 18th of September. 18 september. Will we get to see the daughter on YouTube? No. No. Pretty much no. Det här är någonting jag har sagt nej till. Sen har Chris hållit med bara. Jag har sagt att jag har velat ha barn så pass länge att jag vill inte sälja mitt barn för publicitet. Utan hon är våran dotter. Att ni ser henne och hör henne i en bakgrund eller ser en bild på henne, fine. Men jag kommer inte, look at my baby, look at my baby, look at my baby, she's so cute. Nej, glöm det. It's not, we're not putting her forward for YouTube and things like that, because she's a child. She's a child. That's it. If she wants to go on YouTube later in life or whatever she wants to do, that's fine, but that's her choice. We're not making that choice for her. No. We do have a name for her. Vi har ett namn. Grejen är att varenda gång vi har berättat namn, eller jag har berättat namn för folk, så har folk gärna tagit de namnen ifrån mig. Så jag har sagt att jag vill faktiskt inte gå ut och säga exakt vad hon kommer att heta. Det kan ju också vara så att när hon föds så kanske inte vi alls tycker att hon ser ut som den här personen vi hoppas på att hon skulle vara. Så då kanske vi döper om henne i alla fall. Så vi har ju flera namn liksom. We want to keep it. We want to keep it a bit. It's a fairly unique name, I think. Not totally unique. Not in England, but it's unique in Sweden. Yeah. Så det är ett engelskt namn. Pretty much English name. Och vilken vecka är jag nu? 27 plus 5. Så jag är nästan färdiggången vecka 28 och börjar på vecka 29. Ser ni en framtid i England eller i Sverige? Är det viktigt för er att flickan ska kunna både svenska och engelska? The second part of that question is yes, it is. That's very important. It's very important that she knows all of her heritage from both sides. So that's England and Sweden. So that means language as well. So we do want it to be bilingual. Jag har sagt att jag kommer prata svenska med barnet. Jag kommer prata svenska hela tiden med barnet så mycket jag kan. Oavsett om jag bor i Sverige eller i England. Givetvis kommer jag prata engelska med Chris eftersom att han inte kan svenska helt och hållet. Han uppfattar vissa ord jag säger. Ja, ungefär så. För att folk säger, man tror kanske att ett barn inte kan lära sig 2 språk. Men det finns exempel på barn som är flytande i 7 språk och bara 5 år gamla. Så att grejen är det att pratar du och
använder er 2 språk redan ifrån ett barns födelse upp till den blir större nog att kunna prata, så ska inte det här vara några problem. För vi svenskar är väldigt duktiga på engelska. Svenska vill jag absolut att hon ska kunna, för att min pappa, framförallt min pappa, är väldigt, väldigt dålig engelska. Yeah. Men det är mest för hans hänsyn egentligen. Men grejen är ju att jag vill ju givetvis att hon ska ärva mitt land också, för hon är ju faktiskt hälften svensk. Så är det ju. No deal. You know, I'm going to try and learn as much Swedish as I can. Getting a bit now. Har du tänkt att föda i Sverige eller i England? Och vilket land vill du helst bo i? Det har jag svarat på. Hur har du tänkt med YouTube i framtiden? I don't know. Jag vet faktiskt inte. Jag tror jag ska fortsätta om jag har tid. Men det blir lite som idag. Jag lägger ut någon gång i månaden. Sådär. Lägger ut när jag kan, när jag har tid, när jag har lust. För att jag som sagt tjänar inga pengar på YouTube. No, it's a thing you do for fun. Yeah, it's a thing I do for fun. Yeah. So, pretty much it. Tack för att du gillar mina videos, Lena Kar 67. Jag hoppar över de frågorna vi redan svarat på då. Kommer ni att filma förlossningen? No. No. Yeah. No. Not even for personal thing. That's something to... I've said that you can do it for personal. Yeah. But we don't post it. No, but vi kan möjligtvis göra för personliga grejer, men inte... Nej, jag vill inte blotta mig själv halvt naken i en YouTube-kamera när jag ska föda min dotter. Nej. Och det spelar ingen roll hur mycket ni tjatar och hur mycket ni vill se detta. Det finns så många andra YouTuber ni kan följa som ni kan se detta i. För mig är här privat. För mig, jag vill ha det här till mig själv. Det är min dotter, inte er. There's another thing to think about there in that I believe things like that's a big life experience, and that should be something that's here and in here and not viewed through a screen. You shouldn't Sing, be watching scream and sweaty and... Yeah, well, it's still a life experience seeing your first child born. You know, I don't want to be viewing that through a digital screen. No. We spend so much time viewing life through a digital screen. I don't want to be doing that for one of the most important moments of my life. So it won't even be filmed at all. That's sweet. Now I know he won't take up his video and... Är du intresserad av historia? Some. It depends on what it is, really. That was pretty much the question. Yeah. There you go. Some. Depending on what it is. If it perks my interest, then I will. Ancient history is obviously a great thing to look at. I think I'm more for like mythology. Mythologies from... Mytologi. From different cultures is always fun. Yeah. A bit of history. I kind of find history, the Second World War, very interesting. Well, there's a lot of my family in the Second World War. So. Well, your dad is a Jew, is he not? My dad's Jewish. Your dad is Jewish. And the whole family before that, on his side, are Jewish. We have a lot of people who... Lost their life, I suppose. Yeah, people I will never have met because of, the Second World War. So, yeah, that's fairly important. Och så frågar folk också, eftersom att han är skinhead, att han är rasist. Den frågan finns inte här nu, men jag har fått den frågan förut så jag var tvungen att ta upp den. You're skinhead, therefore you're a racist. Yeah, that's a great assumption. Which will just go back to what I've just mentioned. My family on my dad's side is Jewish. So if I'm a skinhead and I'm racist, I think we've got a problem there. I love Deadpool. I like Deadpool. No, the reason I'm a skinhead is because I have gone bald. I've lost my hair. And therefore, it's better doing this than having a comb over. Which is awful. You should never do that. So right. It's a necessary thing. That's the only reason I'm like this. And then we have another question. En annan fråga som också säger, ska ni bo tillsammans sen ska du bo i England? Så jag har fått flera frågor angående vart vi ska bo. Vilket inte är så 100% klart än, men som ni har hört så blir det ju förmodligen England. Should try some Swedish fika. Always. So good. It's so good. Chris som älskade Smash. Vad händer? Famous. That's better. At the moment. Ja. It's still Swedish.
It is. It's even more Swedish, I kind of feel like. En gris. It's good stuff. Don't get stuff in England. Men nu har vi svarat på det här och det blev nog en relativt lång video. Vi får se hur mycket jag får klippa i den här videon. Chris åker hem imorgon. Idag är det måndag. Jag vet inte när jag får upp den här videon, men vi får se. Måndag den 24 är det idag i alla fall. När vi spelar in den här videon. Jag redigerar den säkert imorgon när han åker, för jag kommer behöva vara så ledsen och sitta redigera. Edit. You just sounded like the tortoises. Oh, well, that's a different sort of... Oh my god. Oh no. You never heard that for real, do you? Yeah. Yeah, during school days we were having tortoises doing that all the time. Yeah, you could hear her during our lessons. Wow, chicka, wow, wow. Tortoise porn. We have to cut that out. We have to cut it out, otherwise All we of get demonetized. But it doesn't matter really, Oh, because I no. don't make any money. We'll get demonetized. I don't get any money anyway. YouTube will take all of the nothing from you. Yeah, so I can't put it up anyway, I think. Probably. That's brilliant, that. Ja, i alla fall. Nu har vi svarat på era frågor. Nästa video kommer väl att komma upp någon annan dag. Jag har tyger som jag ska använda mig av och göra lite bebiskläder. Vi ses i nästa video allihopa.